Välkomna till kanalen. Jag heter Max Willman, tidigare stridspilot på JAS 39 Gripen. Och idag är jag i Linköping på Flygvapenmuseum. Och ni ska få följa med oss in i simulatorn som de har här. En 39 Erik simulator. Det kommer bli riktigt häftigt. Så får vi se om jag havererar eller om jag lyckas landa den här. Så häng med, nu kör vi. En av de grejerna som kommer vara helt nytt med Erik-varianten av 39. På Caesar David så har man ju 3 stycken olika displayer som man kan konfigurera lite. Men på Erik så har vi den här stora vadden då, Wide Area Display som det heter istället. Och den kommer vi ju kunna konfigurera mycket mer precis som vi vill beroende på vilket uppdrag vi gör och hur vi själva vill se. Vi har styrspaken, precis en sån som sitter i Caesar och det är samma som kommer sitta i Erik också. På styrspaken så har vi lite olika knappar då. Vi har radiokontrollen, trycker man den framåt respektive bakåt så pratar man på radio, framåt då radio 1, bakåt radio 2. Vi har avtryckaren, kan vara lite svårt att se, men det är en vanlig avtryckare då alltså. För att man lossar automatkanonen eller skjuter iväg sina robotar, släpper sina bomber och så vidare. Vi har en säkringsspygel, man osäkrar på det sättet, säkrar på det sättet. Sen har vi 2 stycken knappar här, kallas populärt kineshattar, det är väl ingenting man får säga längre. Men de kan man välja då, olika delar, du har 4 olika lägen på båda de här. Och då gör man olika vapenval eller modval då när man är inne i radarn. Hoppar vi bort på vänster sida här så har vi då systemhandkontrollen eller gasspaken som den populärt kallas. Så här har vi lite olika lägen som man kan ha handen, det blir ju vänsterhanden. Antingen fattar man längre ner för att bara då kontrollera vilket gasläge du har på din motor. Eller så går man upp och tar sin hand på den här lilla mini-joysticken som man då flyttar markören i cockpit på. Och på den har man också lite olika styrningar. Vi kan styra luftbromsen, vi kan som är här nere. Vi kan styra radarn i olika moder. Vi kan klicka på saker i våra displayer och så vidare och så vidare. Sen har vi lite olika andra styrningar till till autopiloten med mera då. Vill man ta på efterbrännkammare så kör man ju då fram styrspaken fram till stoppet här framme. Då har man då max släckt. Och sen så om man kör den längst fram så kommer man till ett litet stopp. Och då har man då max släckt, alltså så mycket motor som man kan ha fast utan att få igång efterbrännkammaren. Och sen så då trycker man, det kan vara så mycket kraft där fram så kommer man hela vägen fram till full efterbrännkammare. Och efterbrännkammaren har man då olika lägen. Alltifrån max tänt till max släckt. Nu tycker jag att vi hoppar in i cockpiten och sätter igång med simulatorpasset. Ja, och det brukar börja med att man ställer in stolshöjden och sina pedaler. Och Elinor hjälper mig med det idag. Så jag brukar alltid vilja ha pedalerna längst fram och stolen längst ner. Yes, nu har du lite mer kunskap än den vanliga genomsnittliga personen jag brukar sitta med här. Så jag vet inte hur du känner, om vi vill gå igenom någonting eller om vi ska bara upp och Nej, vi kan starta tror jag. Lite. Ja, vi kan släppa mig. Och nu har vi då startat upp varmt så vi står helt uppställda på början av startbanan, redo att starta. Motorerna är igång, allting är igång så vi slipper göra checklistan. Det har Elinor hjälpt oss med. Så nu är det egentligen bara att tända upp motorn och köra. Vi drar upp till max släckt, så full militärkraft då, military power. Vi ser att dragkraftstapeln har kommit upp till 100%. Vi har inga varningar tända så då kan vi helt enkelt släppa bromsarna. Och nu styr jag ju då med pedalerna när jag är på marken. Försöker man hålla sig på mittlinjen. Nu är vi väl, vet inte riktigt vad vi har för släpning så att vi tänder upp efterbrännkammaren också. Vi ser hur farten ökar uppe i hudden. Och nu är det dags att starta så vi inte får överfart på stället. Vi tar upp stället. Och om vi tittar upp i hudden nu så ser vi hur vår fart fortsätter att öka då. Vi kör full efterbrännkammare. Till höger ser vi hur vår höjd ökar också. När vi på då 1000 fot passerar vi där. Full efterbrännkammare fortfarande. Nu får Elinor berätta var vi har våra mål någonstans också här nu då. Är de ute över Östersjön? 2 oidentifierade just nu. På IRST där ser du ett till mål i den riktningen. Ingen position än då. Men om du tänder igång radarn så
Tände vi igång radarn och startade den, då såg vi att det öppnades upp ett radarsökfält här på Right Display, eller det heter inte Right Display längre. Ska vi se om vi kan låsa på, om det är fortfarande så man gör i Erik. Ja, det gjorde vi. Då har vi då prioriterat upp ett mål här då, rakt fram. Då ser jag att en liten tjock spade istället för en liten spade. Det ser ut som att det är 2 mål där, så vi går upp och prioriterar upp den också. Och då ser vi också att målen är på 10 000 fot allihopa, ungefär. Det är ingen exakt vetenskap. Jag själv gör en anflygning då på lite drygt 11 000, så jag kommer lite ovanför. Vi ser också att de har sina vektorer på väg bort ifrån oss. Så att vi håller på och jagar ikapp dem här. Så vi får tända upp efterbrännkammaren. Såg vi också att våra mål blev röda. Och det innebär ju då att stridsledningen då, GCI, har gett oss klartecken att de har helt enkelt deklarerat dem som hostile. Beroende på vad man har för då rules of engagement så innebär det ibland att man kan få tillstånd till att skjuta på dem helt enkelt. Men nu ser vi att det är någon som svänger emot och det kan vi inte låta honom göra. Så vi styr mot honom. Vi vill ju helst hålla oss bakom. Och om vi tittar upp i hooden här nu, head-up displayen, så ser vi ju att vi har en utpekning på honom där, en rund boll. Och vi ser också honom där borta. Så vi får väl helt enkelt åka och jaga ikapp honom. IR, missile. Nu väljer vi fram en IR-robot. Då har vi en fast ton. Så det innebär ju att vi har vår robot mår bra. Transonic. IR, missile. Ja, hade det varit på riktigt där så hade vi nog flugit in i hans skrot efter det här. Och jag tror att vi sköt lite för nära också där. Vi får väl helt enkelt köra automatkanonen nästa gång. Transonic. Transonic som den säger hela tiden, det är ju området mellan Mach 095 och Mach 105. Alltså området precis runt ljudfart. Och det är ju en varning för att man inte ska råka gå i överljud av misstag över någon stackars by eller stad eller någonting där nere. Nu tar jag styrorder på ett av de andra målen då, också ett av de röda målen. Jag ser till att jag har säkrat allting. Så kan jag välja lite olika vapen. Jag verkar ha en IR-robot. No weapon. Jag har ingen, No weapon. verkar inte ha någon AMRAM. Gun. Jag har guns och Missile. en IR-robot då. Om vi tittar upp i hooden igen så ser vi ju i mitten då under fartvektorn så ser vi ju då R 5,5 och så sjunker det hela tiden. Och det innebär att vi har ungefär 5 miles just nu då, 5 nautiska mil till målet. Och 31 vet jag inte riktigt vad det står för. Så såg det inte ut när jag flög, men så kan det vara. Sen har vi också lite klamrar och V precis ovanför där som anger hur vi är i förhållande till de målen som vi, i förhållande till de roboten och målet när vi har våra inre och yttre skjutgränser egentligen. Nu känns det som att han håller på att manövrera här. Vi har bra fart så vi drar lite G för att komma in bakom honom här. Mach 1,23. Nu låter det bra nere ovanför ute i Östersjökusten här. Men så får det vara ibland när det är krig. Som sagt 3,6 miles sjunkande. Nu är vi innanför Porté ser det ut som här nu. Men vi har ingen bra ton. Nu har vi en bra ton. Men jag tycker att vi tar guns istället. Gun. Och nu har vi radarlåst på målet. Så då får vi hjälp av vårt radarstöttade sikte här. Annars så får vi skjuta i blindo. Men i och med att vi har radarlåst så hjälper datorn i flygplanet oss när vi ska skjuta på det här målet. Drar jag av. Nu kommer det bli en merge här. Så ni ska få se vad det är vi tittar på egentligen här då. Det är ju en 37a. Och det här vill man helst undvika. Nu har jag precis åkt in framför honom. Så nu kan han börja skjuta på mig. Så jag får ta upp här helt enkelt. Får helt enkelt göra någon form av looping eller gunga eller vad vi ska kalla det. Och nu ser ni också att det har börjat blinka i hooden. Det vill säga min radar har ju tappat låsningen eftersom radarn bara kan titta framåt. Så kan jag inte låsa på i och med att jag passerade mitt mål då, den här 37an. Men vi har död räkning på radarn så förhoppningsvis så är målet här någonstans ändå. Han kanske inte har gjort något särskilt här.
Eller så hade han det. HUD search. I radarn då. HUD search som det heter. Det är att radarn letar rakt fram då. Men det lyckades inte. Men nu låste vi på i alla fall. Vi fick upp en sån här TVS, en track while scan. Så radarn hittade det här målet själv. Och nu har vi prioriterat upp det igen. Och då ser vi ju att vi har 2,2 miles till målet. Målets egna fart indikeras av ett kryss till vänster under vår fart där. Så det är mycket som händer nu, men vi får försöka komma igång. Transonic. Nu har vi målet där, rakt fram. Återlåsning, 1,5 miles. Och nu närmar vi oss målet här, 0,7 miles. Ett ganska bra avstånd att börja skjuta på. Han börjar svänga till vänster också, bankar till vänster. Det ser ut som att han rullar ut på vingarna här. Som sagt, det är alltid svårt att skjuta på mål som åker rakt bort. Oftast är det enklare att skjuta när de manövrerar lite faktiskt. Så att det är någonting att man kan tänka på det. Vi har okej att skjuta på honom. Gun. Osäkrar, ni ser spårlinjen här. 0,5 i avstånd. Och ska se om jag lyckas skjuta på den här nu. Vore pinsamt om jag missade nu. Vad säger ni? Vi lyckades. Och nu får vi ha Uman också så vi inte åker in i skrotet. Och nu ser jag inte om han havererade där, men det kanske han gjorde. Det såg ut som att vi fick en träff i alla fall. Och på riktigt så hade man velat göra en ordentlig BDA då, eller Battle Damage Assessment och se att han verkligen åkte ner då. Och nu har vi nästa mål då, rakt fram. Ungefär 5 miles. Nu ser vi honom där klockan 11, slightly above, strax ovanför oss. Så det blir ett möte här. Jag svänger runt och eftersom vi i det här läget så har vi många G och man får böja på nacken. Det är sådana lägen som det gäller att man gör sin anti-G-manöver och att man spänner sin nacke så man inte skadar sig. Han fortsatte bara rakt igenom och jag svängde bort med all min fart där i den svängen ifall han skulle börja svänga in och försöka hota mig. Men han åkte bara rakt igenom med en så kallad blow-through. Så nu får jag jaga. Jag har efterläge helt enkelt. Vi har fått en röd markering i våra displayer på den här målet också. Så Stril har gett oss OK. Jag valde lite upp min IA-robot då. Och ni hör ju den här tonen som är helt kristallklar. Så det är okej att skjuta. Så jag osäkrar. Bra låsning. Vill ju oftast styra ut styrfelet här. Jag vill gärna skjuta lite framför. Där ungefär. Och ser ni roboten. Den ser att den ser ut som att den genar men den siktar ju framför. Och där fick vi en träff också. Och nu vill vi inte åka ner i marken så då får vi ta upp lite med G här. Men då får man helt enkelt prata med Stril och fråga om det fanns några fler mål. Men på min display så ser det inte ut som att jag har några fler mål. Så att vi har lyckats med vårt uppdrag. Så det är väl dags att åka hem och landa då. Det vi gör då är att vi brukar trycka på L. L är ju då landing base. Vi ser också, ja, vi kan titta upp i hooden faktiskt. I botten på hooden så står det L1, landing base 1. 29 boxat, det vill säga bana 29. Vill du ner på Malmen så är det L3. L3, då kan ta Malmen istället. L3. Och ska vi se, man får ingen styrorder till den. Och är det... Jo, det fick man där uppe. Precis, och sen är det ju OF. OF också. Precis, då har vi valt upp L3 då som är Malmen. Tur att vi har Elinor med och som hjälper oss. Vi kan titta på mitt på kartan här då. Så ser vi ju att L3 bana 01 då. Vi har basen ut till vår höger. Linköping. Vi passerar väl över Saab här alldeles strax men vi ska ju landa på Malmen. Nu har vi OF styrorderledaren så att vi har valt vårt instrumentlandningsvarv här. Så vid vår styrorder då om man tittar så har ni en liten boll här. Precis uppe i hooden. Som jag styr mot då. Den styrordern, nu kan jag slå in... Jag har slagit in autopilot där, ser ni de här boxarna. Så att jag styr mot min styrorder för att jag ska kunna landa ner på Malmen då. Så många av de instrumentlandningsmetoderna som finns, de utgår ifrån att man tar sig ut till OF, som det heter, offset-punkten. För att ta sig ner och landa. Och nu har vi ju fantastiskt bra väder så egentligen hade jag bara kunnat åka ner och landa visuellt. Men eftersom om det hade varit dåligt väder med moln eller det var många flygplan som ska landa, då tar man sig oftast ut i instrumentlandningsvarvet.
Vi kan inte köra ILS eller nej? Nej, vi kan köra ILS, då får du byta till bana 19 bara. Okej. Just det, vi har ingen ILS till 01 på Malmö. Nej. Borde man ju veta. Ja, jag ser jag har redan glömt bort att vi inte har någon ILS till bana 01. Men de har nog säkert någon tills eller något sånt där, ja. Kanske. Det kanske inte simulatorn har. Nej, simulatorn har lite begränsningar. Lite begränsningar. Ja, nej, men då gör vi helt enkelt helt om. Så då tar vi oss och landar söderut istället. Vi tar oss ner på 2100 fot. Här får man ju kolla i sin plate vad som gäller för respektive landningsbas. Så här får vi då ta oss ner till 2100 fot som är vår capture altitude. Vi tar oss in här då mot OF. Om vi tittar på mittdisplayen så ser vi också styrorderpunkten där, krysset. För att vi ska kunna ta oss in med en bankning då runt och landa upp söderut på bana 19. Nu kommer snart styrorden börja åka ut till vänster, där ser ni. För nu är jag ju på min cirkel, så nu ska jag följa den här bollen då runt. Jag ska egentligen ha 300 knop så vi kan ju börja reducera den farten lite. Och då ser ni att jag kommer, om jag följer den här bollen så kommer jag hålla mig på den här insvängningen i central display här. Så att jag kommer runt ut på ett perfekt avstånd för att angöra då ILSen. Vi har börjat få kontakt med ILS-utsändaren då. ILS står ju för Instrument Landing System och det är ett system som finns civilt också. Så har ni flugit till Mallorca eller någonstans i världen för den delen så är det ju oftast ILS som används när man landar ett vanligt passagerarplan. Nu ser ni att vi fick styrkommando precis neråt så att nu börjar vi vår plané. Då har vi den här punkten och nu är det ju bra väder så nu ser vi redan banan. Vi ser att jag har ungefär 190 knop, så lite snabbt då, men vi kan låta den farten sjunka sakta. Vi ser ju banan där, vi ser landningsljusen och i det här läget skulle jag kunna övergå till en visuell landning eftersom jag ser banan. Men normalt sett då, är det dåligt väder så fortsätter man ju följa den här ILSen då, Instrument Landing System, den här strålen ner mot setpunkten. Precis på vår fartväg, det är min gas egentligen som styr det. Då har jag då alfa 12, vilket är det vi vill landa med. Och alfan ser ni också strax ovanför G-mätaren till vänster i hudden ovanför farten. Så alfa 12 är det vi normalt landar med. Praton sa att vi håller på och närmar oss minima, det vill säga att om vi inte har fått bankontakt på vårt minima så ska vi dra på då. För det är ju vissa lägsta höjder som finns på alla de här landningshjälpmedlen. Minima. Nu är vi på minima, men eftersom vi ser banan så kan vi fortsätta. Ser vi också att ILSen leder oss mot setpunkten. Nu tryckte jag på på säkringsbygeln för att gå över till visuell landning. Börjar dra ner farten och så gör man en liten lätt övergångsbåge här. Dra ner farten och börja bromsa. Och nu går ju kanadvingarna upp och hjälper till som en broms också. Så att jag får ännu mer luftmotstånd och jag får ännu mer kraft i mina bromsar. Och ni ser, nu gjorde jag en ganska hård inbromsning. Kommer inte teknikerna gilla, kommer förbruka mycket däck. Göra bromsarna väldigt varma, men ni ser ju att vi får stopp på flygplanet väldigt, väldigt, väldigt snabbt. Och det är ju en av 39ans absoluta styrkor att vi kan landa på kortbana, på vägbaser och så vidare. Ja, Elinor, skötte jag mig eller var det... Ja, men det tycker jag. Ja, ganska bra. Absolut. Vi kom ner säkert i alla fall, även om vi tog ut stället i lite för hög fart. Och körde in lite splitter efter 37an, en av 37an som vi sköt ner. Men det är tur att vi bara är i en simulator och den här använder vi för att vi ska lära oss. Och här kan man ju göra de här misstagen som man inte kan göra på riktigt då förstås.